Nils Joneborg, vi har suttit och pratat en stund. Om vi skulle ge oss på att summera det här samtalet i några punkter. Ja, jag tänker det här samtalet har handlat om tre principiellt viktiga saker. En aspekt är hur det ser ut i sjukvården idag där vi har arvet efter DSM-systemet med symptomfokusering som gör att vi tappar bort orsaken till besvären. Och det är en. Du bara ramar in den. Ja, den är jätteviktig. Diagnos och symptomfokus. Ja, att förstå orsakssamband helt enkelt. Och sen sa du med, du sa tre saker. Ja, den andra aspekten är vi behöver inkludera det existentiella i behandlingsarbete och i förståelse av människan och i det offentliga samtalet. Utan det existentiella andliga aspekten så kan vi inte bli hela som människor och inte heller läkas som människor. Eller kultur för den delen. Och det tredje? Och det tredje är kopplat, alla de här går inte att skilja ur utan de är kopplade till varandra. Men det tredje är förståelsen av trauma och hur mycket det påverkar både själsligt, psykologiskt lidande men också fysiskt lidande på olika sätt. Vi ser kopplingen till en mängd kroppsliga sjukdomar påverkas av till exempel barndomstrauma. Risken för missbruk, risken för depression, självmord och så vidare. Så att kunna förstå trauma, screena för trauma och ha enkla redskap för att möta människor som har trauma som är så otroligt vanligt är jätteviktigt. Och sen det här med behovet av kompetens kring existentiella frågor och meningsfullhet. Ja. Vad ser du på horisonten där? Jag ser att det finns ett skriande behov av meningsfullhet. Och att vi lever i en kultur som är i stark omdaning. Och då dyker alltid det existentiella perspektivet upp. Och vilka kan gå före och bistå med det samtalet? Om det sker i det offentliga eller i terapisoffan eller i stängda rum. Det spelar egentligen ingen roll. Men det behövs. Det behövs. Och det är någonting med... Det är någonting med att det gör sig inte självt. Det behövs. Det gör sig inte självt. Det behövs. Ja, vad behövs för att det där ska hända? Det finns ett, tror jag, liksom inbyggt motstånd i människor att tala om saker som är lite jobbiga. Och då behöver vi att det finns de som är beredda att göra det. Och som har gjort den resan själv. För att har man gjort den och ser att det inte är så farligt och det är okej. Så kan man också hålla processen mycket lättare. Är det ett ställe där vi kan sluta? Ska vi stanna där? Ja, absolut. Då stannar vi där. Tack så jättemycket. Tack så mycket.